sedan fortsatte jag ju då inom, och det hette då Nordisk ungdom. Och det var väl en av de större grupperna i Sverige. Det liknar scouterna mycket. Ja, det var ju rashygien fanns. Och det är ju inget fel. Det är ju, vi arbetade för Sverige. För Sveriges folk. Och det kan man göra ju. Utan att man pratar om det dag ut och dag in. Men det är ju självklart. Vi gick ju inte och pratade om att importera då. Färgade eller indianer eller araber eller sådär. Det var ju ingen som ville i det partiet. Så att det var ju en sån självklarhet så att det var aldrig något prat om det. Och när Guderian till sist ropade frivilliga fram skallade det tusenstämmigt till svar här. De krigsfrivilliga får dels papper på saken, dels en röd snod att bära på axelklaffen. Ja, det här är i Norge. Det är 21 juli 1941. Med detta blir det inkallt till SS-standart Nordland. Och jag låg i Oslo till, jag tror det var juli, som vi for därifrån. Med tåg via Sverige, båt och sen Tyskland till Senheim. Och där hade vi politisk skolning, lärde oss rasbiologi. Och han hade tavlor och visade då först människotyper, olika, och så naturligtvis den nordiska rasen. Eller han ville germanska rasen, observerade. Och kortskalliga, det var alla icke, alltså främmande. Elis Höglund blev föräldralös vid 11 års ålder. Han skickades till Öland där han blev bortaktionerad till en bonde, så som det gick till på den tiden. Hos bonden blev han misshandlad och slagen. Elis drogs in i det nationalsocialistiska arbetarpartiet. Det var, man trodde på nationalsocialism, att det kom, det var något nytt. Och det led så. Det var ju socialism. Det var ordning. Och vi trodde det skulle vara, om inte rena paradiset, så bra nära. Jag gick till tyska legationen. Jag skulle med det. Jag räknar med det. Det som främlingsregionen var då. Många gick dit som inte passade i Sverige. Jag kände mig, ja, man kan säga att missat passar bra här. Ett nyuppsatt pansarregemente övertar sin splitter nya utrustning av pansarbilar och panter och tigerstridsvagnar. Striden går vidare. Elis Höglund placerades som fotsoldat i en SS-pansardivision och skickades till östfronten i kriget mot Sovjetunionen.
Redan på 1920-talet hyste många ur Sveriges toppskikt och överklass nazistsympatier. Flera av dem hade också personliga band till Nazityskland. Den tyske krigsveteranen och flygaresset, nazisten Hermann Göring, som senare kom att bli chef för det tyska flygvapnet, hade många nära kontakter inom den svenska överklassen. Det var ju allt jävelskap, det var ju mord på allting. Det fanns ju inget förnuft. I krig det finns inget förnuft. När vi låg i Charkov 43, då i september, och såg allt jävelskap på. Det var ingen urskillnad på folk. Det bara tog livet av dem. Vid det tillfället, då var jag inte nazist längre. Jag var inte nazist längre. Jag var bara soldat som skulle hem. Det var ett sånt jävla slag här. Det var där som ett panser av honom, alltså, tyskt, kör fram och det stod en kåk där och den kom igenom kåken och andra sidan kom ut. Och då är det inte bara barnkläder, utan barnslam, skallar, barn. Jag visste att man hokar. Det var så jävligt så. Och det finns den här, ja, det här dåliga samvetet över att kunna glädja sig åt livet när så många andra inte fått den möjligheten. Ja, det är svårt att riktigt beskriva vilka känslor det väcker, men... Ja. Serpentiner och vita lappar och sönderklippta pappersrullar dråsar ner över Kungsgatan. Från vartenda kontor sträcker sig hundratals människor ut. Alla jublar och är glada. Budet om segern har kommit. Ingen tänker just nu på arbetet på hundratals av Stockholms kontor. Hur känner du idag? För jävligt. Men det är inget att göra för det är gjort, va? Det är 60 år sedan. Så man sög upp sånt där. Jag tror det är det. Det kan inte vara något annat. Jag kunde lika gärna vara kommunist eller vad fan som helst. Men hade du några vänner utanför Nordisk ungdom? Inte många. Jag hade, men det var inte många. Vet inte vad jag ska säga om det. Nej, det var min värld och då, drivkraft var ju då familjeförhållanden. Det var, hade styrmor alltså. Och det gjorde att man gärna åkte iväg då med kompisarna i Nordisk ungdom. Jag har ännu idag kvar ju kamrater från 40-talet. Det är jag glad över. Och
Jag skulle väl gärna skaffa mig nya kamrater nu också, för jag anser att vi nationella ska fortsätta att arbeta. Det anser jag. Frågan är bara hur. Det ser inte ljust ut idag. Det tycker jag inte. Men hur känner du idag inför de som fortfarande tänker som nazisterna? Det är sjukt, det är sjukt. Det är sjukt. Inget annat, jag kan inte säga något annat. Det är som ett otäckt eko från det förflutna. Alltså, man kan otäcka de här spökarna som stiger upp igen på något sätt. Det känns ju väldigt trist.